Det här är familjen Hassan. Flickan heter Shukran. Hon är 10 år gammal. Mamma heter Amina. Hon är 39 år gammal. Pappa heter Josef. Han är 44 år gammal. Mormor heter Sharifa. Hon är 61 år gammal. Morfar heter Hussein. Han är 67 år gammal. Mamma Aminas syster heter Laila. Hon är moster till Shukran. Laila är 41 år gammal. Lailas man heter Mahmud. Han är Shukrans morbror. Mahmud är 47 år gammal. Familjen Hassan kommer från Iran. De bor i Örebro.